I den här videon pratar vi inte bara om en stor idrottsmans död, utan vi måste nämna omfattningen av hans inverkan på svensk idrott. Peter Hunt, tidigare chef för IFK Norrköping, har avlidit i en ålder av 71. Han var bland annat aktiv i klubben under SMs sista guld 2015. Peter var väldigt varm och omtänksam. Han var styrelseordförande i IFK Norrköping i 12 år innan han avgick 2021 efter att ha hamnat i en dålig situation där han fick utstå kritik inifrån klubben. Han kom till Norrköping när klubben säkrade superlig titeln och var en del av att få tillbaka Peking till Superligans stora rum. Väl där hade han framgångar med Europaspel och mångmiljonförsäljning, men körsbäret på toppen var tveklöst SMs guld 2015, då med före svenske förbundskaptenen Jan Andersson. Han var president i många år och gjorde ett mycket bra jobb när det gäller att rekrytera spelare och ta klubben till nya höjder sportsligt. Han var en stark ledare under en period när det gick väldigt bra, säger Storhed. Under åren som president blev han en stor figur i den svenska toppklassen. Han var med och tog IFK Norrköping från positionen som krisklubb i superligan till att vinna SM-guld med Jan Andersson som tränare 2015.